Tjena allihopa, välkomna tillbaka till Little Hope. Välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt utav vår skräckspelserie som vi har igång. Jag tycker verkligen om det här spelet. Jag tycker det är svinkul att spela. Om du tycker det är kul att kolla på, lämna då en like och prenumerera för att inte missa några fler avsnitt. Och så kör vi igång bara. Vi är John. Vi går längre och längre in mot staden. Vi ska försöka ta reda på vad som händer här nu. Lead your students towards town. Okej, jag ska bara in och checka läget här, jag kommer snart. Oh, det är ett hus här. Det är ett hus här, alltså den här ficklampan är sämst. Här var någonting. Oh, det är en bild. Okej, så här kommer vi se något som kan hända i framtiden. Är det busschauffören? Busschauffören åker fast av polisen. Han blir tagen av polisen. Okej. Wow. Hoho. Vad gör du där? Skräm inte sådär. Vi går vidare. Vi kollar läget till det här, på det här huset då. Jag tror inte vi kan gå in i någon, men... Här är något. Tilly Johnson. Just det, Tilly Johnson Memorial. Det stod någonting på en karta vi kollade på innan. Vad är det där? Vänta, är det ett huvud? Ja, du skojar med mig. Det kommer vara ett ansikte här nu. Och hej på dig! Okej, det var en staty. Taylor, you need to see this. You've got to be kidding me. What is that thing? You ever have any family here? In this shithole? No way. Aha, var det likt henne? Why does that fucking thing look like me? Ah, hennes huvud var där uppe, ja. A promising young author who died tragically after writing her first novel. En författare som dog efter sin första novell. Okej, kan vi få en lite närmare titt? Hur kunde han se att det liknade henne? Okej. Säger du? Vi kan inte kolla någonting med det här huset, antar jag. Let's move on. Nej, det är en läskig bro här. Då vet man att någonting kommer hända. Den här flickan kommer dyka upp eller någonting. 100%. Why would her bus be diverted this way? Makes no sense. No surprise there. Polisen är korrupt, kanske. Maybe the fog was the reason for the diversion. Eller något sånt här. We were never meant to make it out of here. Varför går du så snabbt, Angela? Chilla lite. I can't see for shit. Åh, oh, gud. Jag var inte beredd på det där. Jag var inte beredd. It's black. I don't want to go anywhere near it. Whoa. That's kind of racist. Okay. Who's first? Ska vi hoppa? Oh, nej, jag måste vara med på quick time event. Shit. Telling us you're in charge. So Okej. Sure thing. Åh, jag måste vara beredd. Eller är det quick time event eller ska han... Is it safe to cross? John led the way across the broken road bridge. Okej, det här kommer inte sluta bra. Jag känner på mig. Don't stress. The professor and me will make sure you get across. No problem. Nervous vill jag inte vara. You don't know it's safe. You don't know whether it's safe to cross or not. To pretend otherwise is just a load of crap. Varför sa jag så? Okay, so we just hang around here and do nothing? Jag vill inte säga någon av dem. Jag skulle bara varit tyst. Jag vill inte låta nervös. Det var det. Ja, men ni kanske inte ska gå två samtidigt. Och inte tre samtidigt. Angela! Hey!
Hej då. My God. What do we do? We can't stay here. Jag måste vara med och trycka om något, om det blir så här quick time event nu. Dra åt sidan. Fågel. Gör ingenting du. What? Sådär. In this year of our Lord 1692, we are here present to bear witness to a just execution. No! Amy is declared guilty of consorting with the devil, and is to be drowned as a witch and sorceress. Oi. Let us pray in silence for her soul. Hon ska bli dränkt. I do no wrong. I am no witch. I do not deserve death. I beg you. I don't know how to help you. Tell me what I can do. Please, sir. You must help me. You must. De vet inte vem hon pratar med. The devil is in the wind, seeking to help his own. He would release her from the chains. Isaac, let us conclude our business here swiftly. The will of the court must be imposed before it's too late. The devil fortifies her. You must bind her tightly. Kan vi göra något för att rädda henne? You cannot do this! Isaac, I am innocent. Fulfill the will of the court. Send this witch back into the lap of her master, lest he come for us all. Little hope is already lost, shrouded in evil. But not as you claim from witchcraft or outside demons, we are poisoned from within. You will not save yourself with riddles. There is no riddle. The devil takes many forms. You know that better than any. In Little Hope, he has hid himself under a shroud of innocence, taken the form of a child by accuser. While Mary still draws breath, Little Hope remains beyond salvation. Oh. There lies your evil reference. Be your very fate. Isaac. Anklagar hon sin dotter precis? Eller det kanske inte är hennes dotter i den här tiden. Mary, det lilla barnet, anklagade hon. För det kanske är prästens dotter. I den här tidsåldern här, tänker jag. Åh nej, vänta, det här är inte bra. What did you see? Tell me. Okej, jag trodde hon skulle ramla. I don't know how to tell you what I just saw. Your double was pushed into the river in chains. She drowned. Åh, nej. Är det hon? Är det hon? Vi kanske inte skulle sagt. Vi kanske inte skulle berätta för henne. Hon kanske blir jätteledsen nu. Hon kanske blir jättedeprimerad. Okej, så... Kan de inte gå på den där metallbalken där, va? All right, I'll go first. Nu kanske jag måste vara med. Okay, you two, get on down here. Är det här hon kan ramla och slå i huvudet? Nej. Vi har ju sett en bild där hon gör det, nämligen. Vad var det där? What the hell is that? What is that thing? Hey, det är ju hon. Run! Get the hell out of there! Look out! Shit. Don't leave me. Oh nej. Hey, give me a hand here. Hold on, hold on. Devil,
Oh my god. I'm coming back for you, John. Hold on. Vi räddade Angela. Reach up and grab my hand. Nej, det kanske vi inte skulle gjort. Jump up and grab onto me. Okay, I trust you. Okej, nu måste vi vara med. Oh my god. Tryck, tryck. Okej, John. Vart är han? Han kom upp. Han klarade det. Där hade Angela kunnat dö. Vi har sett det i en bild tidigare. Hon hade kunnat dö här. Och jag vet inte, om vi hade misslyckats, då hade hon ju dött, obviously. Men om vi hade gått för John hade hon kanske också dött. Ah! Jag vet inte, men vi gjorde det nog bra. Phew, that was really quite close for Angela. She was almost lost to a fate worse than death. Not that there's anything particularly wrong with death. Well done. Not a soul lost so far. Hade vi kunnat förlora fler? Things could have been quite different. Hur många hade kunnat dö vid den här tiden, tror du? As the stakes seem to have been elevated, that gun might prove to be a lifesaver. Don't you think? Or the precise opposite? Vi ska inte använda pistolen. Jag spelar tillräckligt sådana här spel för att veta det där. Interesting theories. Maybe you're choosing to believe Daniel's theory that they're already dead. My dream was lengthened after life. Oh, then began the tempest to my soul. I passed, methought, the melancholy flood with that sour ferryman, which poets write of, unto the kingdom of perpetual night. It's possible, I suppose. Maybe the bus driver can shed some light. This must be very confusing for you right now. Doppelgangers, witches, ghosts, death, and demons. What could possibly tie all of these souls together? Mm. I dare say we'll find out. I have been granted permission to give you a single hint. Tempted. Alltså, typ, men ändå inte. Men vi är okej där vi tar. Okay then. We will once again turn to the bard for some cryptic... Det är kanske tråkigt att få ledtrådar. Inspiration. Ah, det har varit kul att inte... Ah, okej. Okay. I met him once, you know? I meet everybody once. Act 5, scene 1. Where Cleomenes begs Leontes to forgive himself for causing the death of Hermione. Do as the heavens have done. Forget your evil. With them, forgive yourself. Den där hinten sa mig ingenting. Go on then. As terrifying as it might be, you should get back to it. Forget yourself. Jag vet inte, jag är inte säker på vad det här hinten betyder, så det spelar ingen roll att vi tog den. Wait! What in the name of holy fuck was that? I've never seen anything like it. It was like something from a nightmare. Did you see the way it looked? The gaping mouth, those dead soulless eyes? Whatever it was, it's gone now. I was nearly gone. If that thing had caught me, it was so close. You've had the crap scared out of you. We all have. But at least we got the fuck away from it. We're all okay. We did. Thank God we're all okay. Right now, we're safe. That thing. Vad hände där? Angela was glad that everyone made it out of the shore safely.
Angela put a trust in Andrew to help her off the shore. Hade vi inte gjort det så hade hon förmodligen dött. Angela narrowly escaped from the demon on the shore. Okej, bra. Fuck it was, is still out there. Could be hunting us as we speak. It was in chains. Just like the woman who went in the water. I don't believe that's coincidence. Either of you see what happened to Taylor and Daniel? They can't be far behind us. Åh nej, vad är det där? Kedjor igen. En kyrkogård över huvudet på. Akta bakom dig. Det var något bakom oss. Det var något bakom oss i skogen. Det var något bakom oss i skogen. Men jag hoppas ändå vi har tid att kolla såna här grejer. Here lies the body of Isaac Worrell. Det var han Isaac som dödade henne. Okej. Jag hoppas man ändå har tid att kolla lite grejer. Men jag såg någonting i... Jag såg någonting bakom oss. Här inne i skogen. Men det verkar inte som man behöver stressa. Okej, skönt. Men det här är ju sämsta stället att vara på. I en spökstad känner jag. Can we keep moving? I don't feel safe here. Kyrkogård. Vem ligger här då? Thomas Wyman. And his wife Mary Wyman, who departed his life. Vem är Thomas och Mary? Mary var väl barnet eller? And his wife Mary. Hette prästen Thomas? Var han tillsammans med barnet? Tror ni det? Hette inte prästen Thomas, eller vad hette han? Det är kanske det som är hemligheten. Han är typ så här pedofil. Och är tillsammans. Och sen när hon blir tillräckligt gammal så gifter hon sig eller någonting. Vi måste komma ifrån här. Det där är ut där. Abraham Alistair. Jag vet inte vem det är. 13 februari 1699. Faktum fjärde någonting. Jag vet inte vad det betyder. Tusan är vi. Where the heck are we? Oj, här är många gravar. James Clark. Det här är de som dog i branden. 100%. James Clark, vi har Anne Clark, mamman, loving mother. Ah, det var, jag bara, vem är det som sitter där? Tanya Clark, blommor fortfarande. Sherry's daughter and sister. Someone cares enough to still drop by this place. Ja. För Tanya. Dennis. Vem kommer fort? Ja! Jag vet. Jag vet vem det är som kommer tragedy dit fortfarande. Ag! Megan dog där, ja. Det är han här, Vince. Måste jag ha. Kommer inte ihåg. Tanya var ju på dejt med någon. I första avsnittet när vi var tillbakablick. Då var ju hon på dejt med någon. Jag vet inte vad han hette, om de sa hans namn. Men det kan ha varit Vince som vi såg i baren. Kommer ni ihåg? Det måste vara det. Och han lägger blommor här fortfarande. Så måste det vara. Där har vi en sol. Vi såg en måne på polisstationen.
Okej, så det måste vara Vince. Som lägger blommor fortfarande. Inte för jag vet hur det ska hjälpa oss eller något sånt där, men... Abraham, den har vi sett. Exit är ju hitåt. Jag tror vi har varit överallt nu. Men då vet vi i alla fall varför Vince är kvar i stan. Han är väl förkrossad att hans kärlek dog. Där har vi ju han Dennis. Han som dog utav att när han ramlade ner från taket och blev spetsad. Stay away from that bridge. I'm all for putting as much distance between us and that hideous thing as we can. Pretty sure Daniel and Taylor would be thinking the same thing. Out of sight, quick. Det här är väl han som Det här är han som cyklar bara eller? Tror jag. Ja. När man talar om trollen. Vince cycled away from the group as he emerged from the fog near the graveyard. Han har varit och lämnat blommorna. 100%. Best to keep out of his way, I reckon. Men det var så hänt annars. What the woman said before they drowned her. Om man hade sett oss. The little girl has to be stopped. She was talking about stopping the witch trials, right? I'm not sure. Come on, let's go. Så nu gissar jag att vi har det här Dennis. Förlåt. Sämst idé någonsin. Jag antar att vi har det här Dennis-monstret efter oss nu. Oh god. Little Hope. Den rör sig i vattnet. I kloakerna. Så den jagar oss fortfarande. Men alltså vad är det? Alltså, jag vet inte. Det är fortfarande svårt att veta om de går på. I'm wondering if that thing could be coming after us. Don't think it's coming after us. What makes you so sure? You and me gotta stay real close now. When you say close, how close exactly? Jag vet fortfarande inte om de går på. Not that close. Okay, Taylor, relax. Maybe not that close. Haha. jag vet fortfarande inte om de går på det här övernaturliga spåret. Eller what's that? Jag ser nothing, probably. I heard something. Jag ser absolut ingenting, så jag har ingen aning. Eller liksom är det övernaturligt eller är det som med den när det är någonting som kan förklaras liksom logiskt eller vad är. Vi får se helt enkelt, men det är det jag försöker lista ut just nu. Which trail? Which trail should I take? Haha. Take the witch trail. Which trail? The witch trail. Which trail? Which trail would the witch pick? Vänta, har vi inte varit här? Nej, det har vi inte. You are here. Det ska ju finnas en bro här också. Så jag antar att vi går på den. Vi missar ingenting här borta nu, eller?
Jag tror inte det. Daniel är den enda som har en ficklampa, va? De andra har mobilen. Vi hittade väl en ficklampa i skog, inte skogen, i den här butiken vi var i förra avsnittet. Hey, over here. You gotta check this out. Oh nej. That thing could still be around here, in the water. No, we left that thing way behind. We must have. Den är ju typ där. Shit. You're going first, right? John doing half what I do. Better if you lead. I'm not crossing this crapped out bridge. No way. To find the others, we gotta cross. We got no choice. Fine. I'm heading. Taylor agreed to cross the footbridge to find others. Okej, frågan är om vi, om Daniel och Taylor inte hade varit så Taylor disagreed with John's team Taylor. Om Taylor hade varit så här, inte alls varit vän med Daniel, man hade ju säkert kunnat vara skitrygg med Daniel och Taylor. Då hade hon kanske inte okay, then. Gått med på det här. Jag vet inte. Ni fattar kanske grejen. Alltid när det blir den här skärmen så kommer det någon jumpscare. Nej. Jo. Där jo. Det var inte så mycket jumpscare kanske, men någonting var det. Jag gillar inte det här. Det var någon här. You see this? Witchgrave. This stone is believed to mark the burial place of the first person executed during the little... Okej, så här är den första som blir anklagad för en häxa är begravd här. Nice. Let's get out of here. Daniel! Get your hands off! Det där var nog... Ja, jag visste det. Mary! I am over this way! Mary, the fountain of all evil is here. That little kid is the evil here? I don't get it. My beloved Amy proclaimed it so with her dying testimony. If this evil is to end, Mary must be stopped. Who in the hell are you? Why do you look just like John? I have no answers for you. Perhaps I'm already under a witch's spell. There it lies! I found it! How did you come by this? Fashioned with my own hand. I take it to protect you. Suspicion and betrayal walk side by side in Little Oak. No one is safe. Är det hon? Please, Tabitha, let me keep it. Det var lik Taylor. Vad ska det där betyda? Vad betyder det där? Hon blev fråntagen sin grej. John tänkte, eller han heter inte John på den här tiden, Joseph, tänkte att det var, jo, Tabitha, Tanya. Joseph tänkte, sa att hon var roten till ondska. Nothing. No working phone anywhere. Okay, so it looks like we really are trapped here. Han var inne i huset bara sådär. Nope, not yet. I just hope they're both okay. I figured we'd have found the bus driver by now. Wonder where he's at. Oh, gud. Why can't you leave us alone? Stick it back. I think she wants us to go after her. This might be a trap. You wanna follow her? She could be leading us into danger, even a trap. The two girls we've seen. One is from the past.
This one is from here and now. Maybe the girl we're seeing here is somehow a mirror image of the girl from the 17th century. Don't you want to wait for Daniel and Taylor? If they were coming this way, they'd be here by now. Stay loose. Who knows what's up ahead? Det såg ut som det var någon stig där. Vi kanske går mot Daniel och Taylor utan att veta om det. Jag tror vi gör det. Stick iväg. Shoo. Nej, stå inte på den. Guys? You there? Åh, jag klarar den. Åh, vi klarar det. Help me! I got you! Åh, gud. Bearing up to the end of the flood, okay. Jag ser ingenting, vadå find a way out of the sewer? Jag ser absolut ingenting. Och jag kan inte springa heller. It's not stopping. Varför kan du inte springa? Skojar de här med? Spring för guds skull. Är det bara för att vi inte har glasögon? Vi kanske inte ser. What? Hon skriker bara. Shit. No. What did she do to deserve that? Vi såg inte att hon var död och hon skrek, men until Taylor and Daniel get to us. Hey! Hennes fel. A girl led John and Andrew to the museum. Okej, okay, jag vill kolla lite här på Angela. Det är kanske Angela som kommer lista ut alltihopa. Alltså det känns onödigt att vi lyckas fly där och sen bara dör hon direkt nästa grej som händer. Det står ju faktiskt att hon flydde in till mörkret av klaken efter hon stötte på en demon. Det står inte att hon dör, att hon har dött eller någonting. Så jag tror hon lever fortfarande. There's something blocking the door. Give me a hand, will you? Okej. Okay. En stol. This place is a museum of some kind. Den flickan kanske. Relax. Flickan kanske vill att vi ska lista ut någonting. This doesn't feel right. Stay focused. We're not having a rerun of what just happened to Angela. You sure about that? I'll do whatever it takes to keep us both safe. Once we're out of here, we'll hook up with the others. That's if they're still alive. Klart, man.
Så där är något museum, här ska vi utforska lite grejer. Men det kan vi ta och göra i nästa avsnitt. Det har varit full rulle det här avsnittet. Hoppas du tyckte det varit underhållande. Jag har tyckt det varit kul och spännande och nervös att spela i alla fall. Så jag hoppas att du också tyckte om den här videon. Lämna like i så fall och prenumerera för att inte missa fler avsnitt och för att inte missa hur allt det här ska sluta. Men än så länge går det bra. Alla lever fortfarande, även om Angela är i trubbel. Så jag tror inte vi hade kunnat göra något annorlunda dock. Det hade hänt oavsett vad. Så lämna like, prenumerera så syns vi snart igen i en ny video. Ni är bäst. Ha det!